Härmed vill jag först bara förtydliga och meddela att ingenting av dessa produkter är sponsrade eller har någon slags viss karisma till att bli sponsrad i den här videon. Allting jag säger är mina sanna åsikter och allting jag tror på bland molnen. Va? Hej mina älsklingar och välkomna tillbaka till en ny video. Jag är här idag för att hålla i en presskonferens. Nej, jag ska göra en sommarfavoriter. Jag gör ju årstider och inte månader som folk gör, för att det blir så här, det blir väldigt mycket och jag hinner inte köpa på mig nytt och testa, och så ni förstår, jag kör på månadsfavoriter eller på årsfavoriter. Nej, årstidsfavoriter. Så att nu är det sommar och det är typ över för länge sedan och inte ens börjat, men skitsamma, det är sommar och jag ska köra vår, nej, sommarfavoriter. Gud vad jag säger fel idag. Wow. Innan jag babblar på om regnbågar och abborrar så ska jag sätta igång nu. Varför spara det bästa till sist när man kan börja med det? Det första är den här paletten. Och det, alltså, anledningen till att jag gör den här videon är typ på grund av den här. Nej, jag skojar bara. Men det här är en helt klar solklar favorit skulle jag säga. Det är en ganska ny palett, men jag har den på mig idag. Jag har haft den på mig typ alla dagar sedan jag fick hem den i förra veckan. Och den är bara så himla fin. Det är från Anastasia Beverly Hills. Det är Modern Renaissance. Så att den här är en gåva från ovan skulle jag vilja säga. Den har så mycket fina färger och jag bara älskar den. Alltså ser ni hur fin den är? Jag får panik! Ja, den är i alla fall så himla fin. Jag älskar att sminka mig med den och jag älskar att leka med den. Den är så här, alltså väldigt pigmenterad och håller hela tiden och det är fina färger, alltså ni ser ju färgerna. Man kan göra så mycket olika sminkningar, alltså de här rosa skrämde mig lite först, som är helt där typ. Jag har inte vågat använda den, men jag kommer göra det, alltså jag kommer använda allt i den här och lite till. Så den här har jag köpt och den är en sån favorit och den är, det går inte att beskriva med ord hur mycket jag tycker om den. Och den är så fin också, ni ser ju. Ja. Gilla om ni vill ha en typ en sminkning. Jag tänkte göra lite smink med den här då. Så gilla videon om ni vill ha en sminkning på denna. Sen så har jag faktiskt ett nagellack och det är från H&M och generellt det här nagellacken, nu har jag inte det på mig, men ja, det är Paper Ash. Jag vet inte om jag har pratat om den här med er, men den är så himla fin. Jag har lagt upp den på bloggen och Instagram, så att det här är typ en mjölkig gråblå färg och den är så himla fin till sommar, alltså nu när man är lite så här brun, eller om man smörjer in sig brun utan sol som jag gör, så är den superfin och verkligen så här utstickande, men inte för utstickande utan den är så här lagom. Jag älskar att vara lagom. Man är svänner liksom. Alltså nu går jag bara location och kör alltså i alla, alltså jag går inte efter någon så här, det här är smink, det här är hårspray, det här är tandborstar, utan nu så kör jag bara rakt av. Och då har jag det här som jag har hört så mycket bra om. Alltså Batiste är ju, hörde ni jag sa rätt? Jag säger ju en Batiste om det här. Batiste är ju ett torrschampo som vi alla vet. Det är det bästa torrschampot ever. Och jag var med i en sån här Facebookgrupp om så här beauty chefluff. Och då tipsade de om den här XXL Volume. Den skulle vara bra tydligen. Så att jag köpte den och jag älskar den. Tyvärr ska den tydligen sluta säljas. Så att in på Coco Panda, alltså det här är inte sponsrat, nej. Utan det är bara väldigt billigt där som ni kanske vet. Så in och lägg på ett lager, för att den här är så bra, man får så mycket volym. Jag använder den också för att få lite så här gråa toner i håret, för att den är ju vit så att det blir liksom lite så här grått. Ja, ni förstår. Så att, kan inte leva utan. Och som vi vet så är vi i Sverige, vi lever i det här landet och det är ju aldrig sol. Well, oh yeah. Så det jag gör när jag typ, jag börjar ibland jobba klockan 6 på morgonen och jag bor en bit ifrån så att det blir så här, oj, jag har ju blivit tid på morgonen och orkar inte sminka mig, men man vill ju ändå vara fräsch. Så då brukar jag köra på kastanjevatten. Det här är supergammalt, borde kanske inte använda det för att det är så gammalt. Det är från Kix egna märke. Instant Bronzing Wash Off Tan Face and Body. Oh my god, that's so long. Okej, i alla fall. Jag har använt typ så här, alltså det är så här mycket kvar typ. Oj, det ser ingenting. Jag vet inte om det här säljs längre. Det borde ju finnas på Kix, alltså någon slags kastanjevatten. Men man blir, alltså tar jag en bomullspad och sprutar på här och bara har ansiktet, så blir jag så mycket brunare, så mycket fräschare och ser alltså 10 gånger bättre ut. Promise you. Så det är typ det jag har på morgonen. Och det funkar perfekt. Alltså man blir så fräsch. Klockan 6 på morgonen liksom. Det är amazing. Sen så har jag 2 ganska nya produkter som jag blev tipsad om. Av er faktiskt, det var av er. Så att det här köpte jag ville byta ut min MAC Pro Longwear Concealer
en C15 tror jag var i färgen. Ja. Som jag använde som highlighter och jag ville ha till ett icke-irotestat märke så att jag köpte Pro Conceal från, från LA Girl. Det är de här, ni har säkert sett dem förr. Jag vet också att Linnea K här på YouTube har gjort så här en recension om dem och jag blev så här, oh my god, jag måste ha dem typ. Inte för att hon var så nöjd, alltså det var så här vattnigt och sånt för henne, men whatever. Och då köpte jag de här två. Den ena är min absoluta favorit, det är i porslin och den andra är i classic ivory. Så att porslin här, den är ljusast, den är allra allra ljusast och den är perfekt som highlighter. Jag vet att några av er har märkt att jag sminkar mig väldigt fint nu på senaste, men det är för att ni ser ju det här partiet, det bara ljusas upp. Signat 17, alltså verkligen så här jättemycket, så att, what? Så den här ljusar upp så himla mycket och det blir så himla fint. Och så bakar man med ett löst puder som jag har från Teknik. Så att den här är en favorit, jag har inte testat den här. Jag tänkte ha den som vanlig concealer typ när jag inte orkar sminka mig så mycket. Men den här är så bra och den kostar typ 70 spänn alltså på någon random så här hemsida. Så att de är så värdare. Grejen är att jag har ju ganska mycket så att den tar en slut ganska snabbt. Men fortfarande värt det. Jag älskar det. Yay! Okej, så jag har en sommarfavorit blush också. Och det är från The Balm i Hot Mama. Den här är så himla fin. Alltså hörni. Den är så lite. Typ, den är lite rosa men ändå så här guldskimmer i sig. Så himla fin och man, alltså man blir så här lite bronsig på kinderna och det påminner mig om sommar. Så att jag bara, oh my god, måste ha den här. Och jag älskar ju alla The Balms produkter, det är ingen nyhet så att, Sen så har jag såklart ännu en sminkfavorit och det är den här som är ganska ny. Den är från Anastasia, of course, my queen. Och det är en sån här brow gel. Vad är det för färg? Ja men tinted brow gel och det är inte i någon färg. Jo det är i granit. Och det är bara en sån här vanlig, ja men ni vet, bryngel. Och ni vet att, eller ni kanske ser att jag börjar med så här lite mer wispiga ögonbryn. Att jag typ borstar dem åt så här, alltså jag borstar dem uppåt, överallt. Så att de blir lite mer så här wispy. Så att, nej men vadå wispy? Det är, ja. Men alltså så att de blir så här lite mer slarviga, lite mer naturliga. Och då är det perfekt. Att göra den med den här, det luktar sprit. Och den är i alla fall perfekt att göra sån här lite buskiga bryn och bara... Ett märke som jag har blivit nyförkärkad i. Jag skulle blanda nykär och nyförälskad, men det blev blandning av dem då. Ja, det är Rituals. Jättekonstigt, jag kan inte uttala det. Rituals. Ja, det är i alla fall en body cream. Jag älskar så här feta lotions, ni vet, som är så här jättetjocka för att jag är så himla torr i hyn. Så den här är amazing. Jag älskar den här. Jag bara, alltså jag var i desperat behov av någon så här tjock kräm så att jag bara rafsade åt mig den här i hyllan för att jag har haft produkter från det här märket förr och jag har älskat dem så himla mycket för att de är så fräscha och goda, underbara och bra så att jag köpte på mig den här och den är, alltså den luktar så fräsch och gott och den är så himla dryg och den är stor förpackning så att det här är helt klart värt pengarna tycker jag. Absolut. Okej, så nu för tiden har jag blivit så här obsessed med typ ansiktsmasker för att jag känner mig så himla fräschare, sminket sitter så mycket bättre och så mycket finare och man får bort så här död äcklig hud. Så jag börjar använda mig ganska mycket av ansiktsmasker på senare tid. Och en av dem är från det konstiga märket, Formula 10.0.6. Och den här är en sån som skrubb, man kan ha den både som skrubb i ansiktet och lägga kvar som en ansiktsmask och låta den verka i typ 15 minuter och sen tvätta bort det. Jag älskar den här, den tar bort alla så här äckligheter i ansiktet och gör en fräsch och fin. So I love this one. Okej, så skrubber är ju ganska relevant på sommaren om man är ute och solar. Inte jag då, för att det är aldrig fint väder. Men jag tycker ändå om att skrubba mig. Skrubba bort det brunet av sol kanske. Och då har jag en kroppsskrubb från The Body Shop. Och det är Dead Sea Salt Scrub, Spa of the World. Den luktar så himla gott. Alltså den luktar verkligen så här typiskt body shop och den är stor förpackning, I love that shit, 350 ml. Och den är så himla bra, det är så mycket så här korn i det så att det verkligen bara blir så fräscht, det känner sig så fräscht. Ja, så att den här tycker jag verkligen om. Okej, så nu känns det som att jag har babblat in en hel evighet så att jag ska snart runda av den här videon. Innan dess så måste jag bara visa den här. Det här är från Yves Rocher, eller Yves Roccas, som vi har sagt i generationer i min familj. Det är Monai de Hataiha och det är en dry body oil. Alltså ta inte mina uttal på för stort allvar.
Det är, alltså den här är inte ens min, utan det här har jag snott av mamma, men hon har fått den av mig, så att jag får låna den av mig, från mig. Enligt mig, jag får låna den. Så att det här är en olja. Som jag nämnt så älskar jag att bli återfuktad. Och då är det en olja som man gör så här, sprutar på. Och så smörjer man in det. Det brukar jag efter jag har duschat och när jag ska smörja in i min body lotion eller body butter. Och då tar jag också den här. Den doftar typ mormor och mamma blandat, för att de har haft den här i 100 år typ. Och den är så himla bra. Man blir alltså så här så len, så mjuk, så underbar. Så att jag älskar den här. Just det, det är bara en sak som inte har med beauty och skönhetsrelaterade tjuffelitjuffs att göra. Och det är den här. Jag tog med den bara för att jag skulle komma ihåg och prata om det. Jag höll på att glömma den då. Det är en avocado oil. Och det här är mitt största beroende at the moment. Alltså verkligen, jag är... Jag bara... Nej, men avokadomackor i alla fall. Ni vet, hårt knäcke, lite smör, avokado, salt, jättemycket salt då. Och sån här citronpeppar typ. Tror du det är citronpeppar? Mitt största beroende, alltså så himla gott. Om ni typ bara, nej men avokadomackor är inte så gott. Nej, men då har ni inte beroende med citronkrydda heller. Citronpeppar. För att det gör det så himla gott. Och det är, alltså jag äter kanske 2 avokados med mackor om dagen. Och jag tror på riktigt att jag snart kommer föda avokados. Alltså det hade varit nice. Whatever. Älskar avokados. De är mitt allt, den här är min sista, så den här ska jag avnjuta i min egna stund. Nu så tänker jag lägga på här, vi hörs i nästa video, glöm inte att jag älskar dig, vi hörs. Puss, hej!